Det var ju va? Eva. Jaha, då var det. Då var det dags. Jag har så ont i huvudet idag så det får bli bildband. Oj. Du är... Axel, du vet hur D-bildprojekten fungerar, va? Kan du sköta den? Ja. Lovisa, du, kan du ta den där rullbandspelaren? Jag ser så dåligt. Jag har aldrig fattat den här tekniken, alltså. Ja, snart får vi ha färgkrito till svarta tavlan och kanske video. Helt galet. Okej, rulla bandet. Pågå pedagog presenterar Julevangeliet S 902. En bearbetning av den bibliska historien förlagd till nutid. När du hör det här ljudet ska du växla diabild. Vid den här tiden utfärdade statsminister Stefan Löfven en förordning om att hela landet skulle beskattas. Det var den första skattehöjningen och den hölls när Elisabeth var rektor på Himpan. Alla gick då för att skattskriva sig. Nej, ingen mer skrivning innan födseln. Det tyar jag icke, Karl-Oskar. Jag menar Josef. Sen har jag hört att det kan bli tvillingar om man håller på för mycket. Vad gör du förresten, Josef? Vad är det du läser? Jag facebookar bara om den här inga förlossningen. Inga fler bilder bara, Josef. Hela målet är ju fullt av dina bilder och filmer på mig. Jag tror det är dags nu. Attack! Vad hände? Axel, de är ju upp och ner! Ja, jag fixar det. Det blev en pojke! Det kommer en till! Det blev en tomte! Här blev det Kalle. Och det blev inget särskilt. En postkarl. Jag hatar postkarlar. Björn, fixar du det här? Vi kommer med gåvor till den nya rektorn. Eller var det kungen? Guld, rökelse och myrra. Vad är det där? Myrra? Tyvärr ingen aning. Vi är bara visna män. Visa män! De ordinarie stjärntydarna vabbar. Hemma med sjuka barn alltså? Du är inte från Österlandet. Nej, jag är från Sydlandet. Skåning? Och detta var historien om en fantastisk födelse i ett stall ganska nära dig, inte allt för länge sedan. Och därför firar vi jul varje år med dessa tre kära personer i centrum. Jesus,
tomten och den helige ankan. Amen. Pågo pedagog har presenterat julevangeliet. Det är slut. Han har somnat. Låt han sova. Åh, en sån andedräkt. Det är ju ren sprit. Har du en tändare? Vi måste testa. Jo. Åh, han brinner. Åh, snacka om att brinna för sitt ämne. Har du grillkorv? From all of us to all of you, a very merry Christmas. For on this bright and joyful night, we're glad to have you with us. So gather round the lovely tree where all the lights are shining. You'll see how happy we will be while all the bells are chiming. Ding dong dingle, what a merry sound. Ding dong dingle, Kris Kringle is in town. From all of us to all of you, it's good to have you with us. Now here we go, and here's our show that says a merry Christmas, a very merry Christmas.